Hola, ¿cómo estás? Welcome to the relation of Pokémon Elevarisa. Where are you from? Det kan översättas som goda ett fucking hål. Nej, jag vet inte vad jag sa ens. Inte heller. Välkommen till Pixelmon del 2. Så ja, nu... Här var ett när... hus sprängdes. Mhm. Här var en pressure plate. Och när jag gick på den så sprängde jag skiten. Jag, vänta, jag kan visa. Kolla här. Win the game. Jag ska bara visa. Bevisa att det sprängdes. Kom. Oh. Ah, kom ner. Hej. Kolla här. Mm. Här ser du Team. Jag vet inte om den här redstone var viktig, men kom ner hit bara. Nej. Kom ner. Nej. Kom. Jag vågar inte. Nej, jag mamma! Alltså, varför har de lagt soul sand på sidan av... Oj, för fan, min hals är så jävla torr. Kolla. Så här hände. Oh. Nej, gick bara innan. Nej, vi inte spelade innan. Fortfarande, vi byggde mappen. Tepa upp mig. Nej. Tack. Ja, men vad fuck you! Jaha, jag tror jag tippade mig. Ja, sorry. Du får ett arg på mig, jag bara, vad fan? Jag tror jag tepar upp dig och sen tepar du ner mig. Jag bara, åh, fan. Gulligt. Game mode 0. Så. Jag tror att de har lagt så här osynliga väggar överallt. Ja, men det är faktiskt en grej. Alltså, som är viktig. Det är ljus. Det är det, om det är natt så är det fortfarande ljus överallt, typ. Mm. Det är det. Okej. Misty, vad ska vi göra nu? Misty! Du är Misty! Jag är Gary O. Förlåt för att jag skrek. Mobba han. Mobba han som vi brukar mobba våra mammor. Nej, vänta, jag märkte precis att de har ingen näsa. Kanske jag tagit bort det i det här texture packet, more or less. Men kanske då blir det typ bara vitt. Om det inte finns en texture. Genomskinligt. Nej. Okej, nu tycker vi ska göra någonting. Lite, vad är det här? I just ate all the food. Alltså jag vill bli som honom. Att kunna ta sig fram på sin rumpa. Men vad fan sagt du? Abra, han sitter och åker på sin rumpa. Level, ja, precis. Han bara, han typ fjärt och berberar fram. Ja, jag ska ha en ny fight med honom. Yes. Jag fångar. Rage, redan. Nej. Rage gick jävligt bra på honom. Nej, han sprang iväg. Okay. Är det en jävla typ minecart här? Ja. Vänta på mig, men vad fan, den sticker ju aslångt därifrån. Åh, oh, nej, här var en chest. En chest. Men, åh, oh, du. I found the best shit ever. Kolla what här. What you found? En tentakul. Du får. Ja. Ta han. Från tentakul. Eller Pokémon. Ach, men, okej. Okay. Hello, yes I am, jag vet inte hur du talar. Yes, very good teach. Read board. Okej. Okej, jag vet inte vad det är, men jag tar det. Tip 1, steal everything you see. Tip 2, kill everyone you see. Tip 3, bonus can catch the dogs. Tip 5, I can skip tip 4. Tip 6, smart. I am teach I should. Tip 50. Yeah. Vilken level de här ska vi kolla? Jag tror jag skrev sign vilken level de är.
Jo, kan du vart? Nej här. Bakom. Det är det här jag gillar med den här mappen, för att han typ förra gjorde du bara gå in, ha klickknappen klart. Här är lite utmaning för att komma till själva gymmet. Aj. Ah, fuck. Jag ska nog se vad du. Jag hatar den här musiken. Jag hör den längre. Från. Ja, nu hör jag. Nu. Och nu sprängs säkert hela huset. Ah, shit. Jolla. Klar. Jag går ner för trappan. Eller går ner för stegen. Åh, jag suger på det här. Vi vet. Vi är bra på parkour, men vad fan är det här? Det här är inte ens parkour, det här är typ ett parkour. Vi kanske kan ta de här, för det är Pidgey level 7 och Pidgey level 9. Eller Pidgeotto menar jag. Pidgeotto? Pidgeotto. Alltså, YOLO, jag orkar fan inte. Ni kommer tröttna på mig. Tja! Jag lovar, det var legit. Och det är typ det här vi har gjort då. Okej, jag är först! Jag tar Pidgey. Jag tar först! What the fuck? What the fan? Fuck this! Ja, nej, min Totodile är redan skadad. Ah, ja, water gun. Jag healar han. Taste my terror water gun. Yay! Vad det här? Oh, en badge! Nej, ska jag. Fick fjädrar. Ja, men du... Hur använder man sin potion? Jag tror man kastar ut bocken och sen hör till på honom. Yay! Kör mot Pidgeot. Du. Water gun. Och nej, förresten, vi inte fuskar med levelna. Jag kollar upp det på typ sådana här infosidor och sånt där. Kollar upp exakt vad de skulle ha för Pokémon. Vi har faktiskt suttit hela dagen idag och kopierat exakt som spelet är, så kom inte med några fula kommentarer nu. I fall gymsen. Vissa gym kunde vi inte exakt, för de Pokémon fanns inte med. Mm. Klar. Okej, nu är jag. Vilken attack använder du? Rare candy! Hey, vilken attack använder du? Jag använder lite allt möjligt. Vad gjorde du? Kan man inte escapa? Om man inte vill byta. Yes. What the fuck? Du skulle sätta en snacka på min skärm. Woo! Yay. Vilken level är du? Jag är i level 13. Jag kan testa bite. Nej, det var inte bra. Kom igen. Det här är väldigt svårt. Så. Level 14. Då tar vi en badge. Vaff! Ja, ah, jag tror det tog jag alla på, vad fan. Då går vi väl. Oh! Nej! Bort härifrån! Fuck, I'm sorry. Ja, men vad fan. Ska vi gå vidare nu, för nu har vi ju typ badgen. Jag kan bara heala för min Totodile. Jag är nu kvar på avsnittet. Ja, 6 minuter. Det är rätt så mycket kvar. Är det mappen? Kommer hinna göra mycket på 6 minuter. Ja. Ja. Ja, mycket som i att ta sönder ett träd och förstöra hur banan är. Det är bästa survival. Mm-hmm. Survival is for noobs. Redan oh. Del 2 blev jag abuser. Ja, del 1 gjorde vi också. What the fuck? Så. Gå inte på den där! Jo! Kör! Ja, fuck. Gå på den! Gå på den! Den öppnar ju den här skiten. Nej! Du får jo!
Ja, men där, det finns en trashplate där inne. Varför säger jag ens? Gå på den, mannen. Ska se vad finns här. Åh, då han gömmer redstone bra. Mhm. Such design, very fashion. Vad är det här då? Prepare for defeat, you loser! Jag tror han hade väldigt mycket aggressionsproblem när han gjorde den här mappen. Aggressions. Jag fick en marip! Blev det married? Ja, du var där. Jag går till hans igen då. Ja, men vad fuck. Ja, survival. Har du inte kommit upp än? Jag tar en andra sidan. Ja, jag fick det här. Du har inte ens replaceat den här H&M med den riktiga. Finns det en H&M där? Vilken är? Ja, flash. Ja, men då går vi fan och hämtar den bara. Det är typ den här stilen vi måste fuska för det vi ska ha. Flash. Game mode 0. Men jag tror inte jag gick in i det här huset ens. Jag får inte säga att jag ska gå och kolla vad jag vill kista i hela spelet. Oh. Nej. Jag har också nyckeln till Onion Cave. Onion? Union. Unknown. Unknown. Union. Union. Kom nu. Survival. Fin måne. Nej, jag kan bara gå på den här. Sänk lite. Jag hoppas ljudet blir bra. Mhm. Moonwalk for the win. Kalla mig moonwalk. I don't care. Nu sticker vi från den här salen. Run for your life, bitch. Och här är en ratata i level 16. Jag kan nog ta han. Kom hit då! Det var taskigt gjort. No! Det var taskigt gjort. Jag är snäll och betalar fast det var öppet. Varför kan du döda folk? Jag gillar att göra det. Runes of Alf. Just den här tänkte jag fixa. Oh! Hmm. Varför kan jag inte möta honom? Så har jag fick han. Eller möta han. Bite. Water gun. Han är typ ett ljus. Jag kan inte... Oh, det var bra. Tänd ett ljus och låt det brinna. Ja, jag tog fel attack och då kan jag inte. Och... Det här är spännande. Kom igen. Jag vann. Vulpix, slut vad säger jag? Är Scareface bra? Nej. Man måste ju ta bort någon. Nej, om man högerklickar. Ja. Ska bara kasta ut han. Hila han lite. Så, då kompis. Vänta, vänta. Jag skulle in. Ja, snart. Sorry. Bomb, okej. Vad är det? Fight oss med en Vulpix. Vulpix, okej. Vad ska vi ens? Hit tror jag, kom. Och lite frågor. The fourth of Gimli... Vänta, va? The fourth of Gimli... Du, jag sköt upp i himlen. Vad var det? Steelix! Oh my god. Vad är det här? Unknown. Unknown. Vad är det här? Oh fuck, vad är det här? Some switches are dangerous. Du, han sa precis det är farligt. Jag är fan rädd, det kan spränga så här. Du gör det där, jag är fan rädd, det kommer sprängas. Han sa det var dangerous. Åh, vad är det här? Oh my god, det är typ månen.
är seriös i månen här. Vilken level är du i månen? 47? Nej, hur tycker du? Vad ska man göra? Oh fuck, spring! Så gör man. Vad hände? Ja, vi ska in hit. Tja. Hej Måne. Hopp, read me. Det är en bok, tror jag. Ja, vilket avsnitt och avsnitt där då. Så tack för att ni kollade på det här avsnittet. Kom ihåg att kommentera och likea och prenumerera och allting sånt där. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, det var så bra. Åh, hej då!